Cameron! Ja, han går i sömnen. Så han sover, men han drömmer att han går runt. Vi måste få honom i säng. Ja, men vi kan inte använda superfart eller flyga honom hem. Vi skulle väcka honom och ge honom en stor chock. Ja! Va? Ge tillbaka marionetterna, morgontjejen. Ha! Glöm det, ödleben. Malar, visa honom vad ni kan. Nej, det där är inte roligt. Aha! Jo, det är det. Det är den bästa dockteatern någonsin. Bra jobbat, ödlepojken. Va? Okej, här är planen. Gecko! Gecko, är du okej? Ja, men ta dockorna! Pyjamas hjältarna till er räddning! Superknapp bak! Ta dem, Malar! Uggle din bil! Malar, vad håller ni på med? Bra gjort, pyjamashjältar! Är dockorna okej? Ja, men det är inte Cameron. Vi lämnade honom för vi trodde du var i fara. Vem är Cameron? Jag försökte bara få tillbaka dockorna. Men vad är Cameron här? Vem är Cameron? Han går i sömnen. Vem är Cameron? Vi måste hjälpa honom hem. Ja, han behöver vår hjälp mer än dockorna. Vem är Cameron? Kom, så tar vi geckobilen. Eller uggleglidaren. Då kan vi få syn på skolbussen under oss. Eller kattbilen, så vi kan vara jättesnabba och hinna kapten fort. Kan ni inte få vara min tur att välja idag? Då får ni se att jag kan klara saker på egen hand. Det är inte det att vi inte tror att du kan, Gecko. Det är bara... Okej, då tar vi geckobilen. Mot geckobilen! Men jag skulle göra det. Förlåt mig, Gecko. Jag ville bara hjälpa till. Behövs inte. Jag behöver ingen hjälp. Geckobilens styrka, bra fäste och kamouflage i allt vi behöver. Men pyjamashjältar hjälper ju alltid varann. Där borta! Håll i er allihop! Vi tappade bort bussen. Kanske kattbilen hade varit snabb nog att stoppa den. Ja, eller om vi flugit i uggleglidaren kanske vi hade sett vart den åkte. Kattöron! Uggleblick! Släng den, du snokar. Det måste finnas någonting jag kan göra. Jag ser något röra sig snabbt mot stadens torg. Jag kan åka efter det. Vänta, Gecko! Ugglis, flyg efter Gecko. Jag hinner i kappen med min superkattfart. Supergeckobils kamouflage! Såja, iväg med dig. Kattpojken, den är rädd. Du kan inte skicka iväg den. Vi måste. Minininjan här måste betyda att nattninjan har något på gång. Vi måste ut och hitta honom. Mot uggleglidaren! Nu hittar vi nattninjan. Superuggleblick! Jag ser ingenting. Du då, kattpojken? Nej, jag ser inte heller någonting. Du! Va? Följde den med oss? Du ska inte vara här. Kattpojken, den behöver nog bara vår hjälp. Nej, om jag ska kunna hålla och säkra måste jag få ut den härifrån. Ja, vi kan inte göra någonting förrän vi landat. Och den behöver sitta säkert. Gecko, sätt den i ditt knä tills vi har landat. Jag tar den och ser till att den inte orsakar mer problem. Va? Åh nej! Bäst att du ger den till mig, Gecko. Inte det här igen!
Bättre nu. Där ser ni. Den fick oss att krascha. Grymt, den är geckos. Det var ju ditt fel att vi krascha. Gå iväg. Kattpojken, den verkar vilja ha hjälp. Vi kraschade ju och du förstörde högkvarteret. Varför ska vi ge den hjälp? Gå iväg. Nämen, nämen. Nattninja! La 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 la. Men, det där ser ut som den där sluga snoken. Va? Superkött får! Ge tillbaka mikrofonen, din fåniga skurk! Min svans är klämd! Aldrig! Jag kan inte gå på en Gideon Houston-konsert på dagen, så då får ingen! Jag har Gideons gillen! Hörrni, vänta! Jag behöver hjälp med svansen! Jag vill ha den där biljetten. Jag hjälper dig! Men jag vill också ha den. Supergeckomuskler! Är det okej, Ugglis? Ja. Bra. Så vem tänker hjälpa mig fånga måntjejen? Kan du höra någonting, kattpojken? Kanske en liten fågel som viskar vem du ska ge biljetten till? Det är jättesvårt. Jag menar, ni är båda mina vänner. Vad är det här? Cool! Det är min Flossy Flash actionfigur. Oh, jag har letat överallt efter den. Men du kan ha den så länge du vill. Tack! Det var snällt. Åh nej! Jag kan inte gömma geckobilen med alla de här äggen på den. För sent! Jag ledde bort honom. De där äggen är till en rekordbrytande omelett. Och jag är här för att ta tillbaka dem. Du menar de här ruttna äggen? Min rutinator gör på alla ruttna så de blir extra stinkande när jag kläcker dem. Åh, det stinker! Snart måste alla stanna inomhus för att komma undan stanken. Och jag får bestämma. Bäst att börja springa, ödlor igen. Borta. Men jag kommer behöva geckobilen för att komma undan stanken. Vart har jag ställt den? Gecko! Det stinker här. Vi måste komma undan från stanken. Vi hoppar in i geckobilen. Var är den? Du har väl inte tappat bort den, eller hur? Självklart inte. Jag bara... Hallå, pyjamashjältar. Eller ska jag säga pyjamasstank? Jag vrider upp min rutinator. Var beredd på superstank. Vi kan hantera stank, pyjamashjältar. Vi behöver inte någon geckobil för att stoppa Romeo, va? De här äggen luktar ju värre än de förra. Självklart, katsantkillen. Min rutinator gör att de blir ruttnare och ruttnare. Vi kanske borde ta skydd i geckobilen. Var är den, gecko? Jag menar, vi behöver inte. Göm er bara. Typ, så här. Jag menar så här. Jag menar så här. Slingande snokar. Jag tror jag går från mig nu. Såg du hur bra jag flög hit? Håll ett öga på mig, Ugglis, så kanske du kan lära dig några av mina trick. Trick? Du ramlade ju nästan. Ja. Jag är grym på den här grejen, eller hur? Mitt flygande kommer verkligen hjälpa vår tid. Ditt flygande? Glömmer du inte någon mer som kan flyga nu? Kom igen nu! Ni kanske båda kan hjälpa till med er flygning. Fint målat, Malaj. Inga mer ballongturer för de där löjliga dagbarnen. Nu är den här månballongen bara min! Ni två kan väl hålla utkik. Jag flyger in på sparkcykeln och tar varmluftsballongen. Det kommer bli en lite svår flygning. Ingen fara, Ugglis. Du kan lämna det åt mig. Med min flygkunskap blir det enkelt. Tror du?
Men sluta tjafsa! Jag kanske kan ta ballongen med mitt supergrepp och kamouflage. Kamouflage är coolt, men inte lika coolt som mig och min sparkcykel. Kolla här! Du måntjejen! Ge tillbaka ballongen! Åh, det är den lilla kissen. Vill du ha ballongen? Ja, visst. Varsågod. Wow! Ha! Ah! Det är okej, jag klarar det! Kissen har torskat lite nu. Åh nej! Vad har hänt med stolpen? Håll dina uggleögon öppna. Det kan vara en skugga. Skurk. Jag ville bara berätta att måntjejen flyger mot skolan. Varför använder du inte pyjamaskommunikatorn? Tja, jag tänkte att ni kunde behöva hjälp. Du kommer aldrig bli av med dina supernysningar om du inte stannar inne. Jag... Jag vet, jag går tillbaks. Okej, och vi sticker till skolan. Varna oss om du ser någonting. Ja... Målar i närheten. Det betyder måltjejen. Det är utanför. Jag borde säga åt de andra. Men om jag följer med den så kanske jag kan se vad den har hittat på. Det är en mycket bättre idé. Du! Det är bäst att jag följer efter Malen. Den kommer ner mig direkt i måltjejen. Vänta på mig, Malen! Det är pyjamasbildvisarens alarm. Vi kollar in det. Oj! Såg ni det där? Vad var det för ljusstråle? Tror ni det har något att göra med det saknade teleskopet? Vi tar och kollar på det. Mot geckobilen! Jag missar igen! Jag måste bara sikta lite mer åt höger. Ah! Hoppsan, jag menade vänster. Gryntande geckos! Är det stulna teleskopet uppe på en slav? Vi går och kollar. Mästare, du har gäster! Aha! Pyjamashjältarna! Söker ni ett teleskop kanske? Varför tog du det, Romeo? Det är väl uppenbart. Jag behöver det för min rymdlaser. Rymdlaser? Coolt! Va? Jag menar, men vad gör du? Jag ska rista in mitt eget ansikte på månen. På månen? Tror jag tar den här sidan. Det kommer att ordna sig, Uglis. Vi har dig nu. Kattpojken, Gecko. Förlåt mig. Jag ville bara att ni skulle se hur bra jag är på fotboll. Ja, men det vet vi ju.
Ugglis. Och det skulle vara ännu bättre om du passade bollen. Ni har rätt. Det är en lagsport. Och vi är också ett lag. Dags att bli en hjälte! Vi måste få ut Ugglis ur den här månbollen. Vi kan smälla den. Med någon slags jättestor spetsig sak. Vad tror ni om flaggstången utanför museet? Gecko, du rullar bollen. Kattpojken, du går först och guidar honom. Var är det där pyjamaspacket? Den här vägen. Lite vänster. Super. Gatlyktan. Ha! Aha! Månboll, kom tillbaka hit. Nej! Men, varför har vi sett att ni är? Det är måntjejens månmagnet. Den är för stark. Jag vet. Vi måste vara ett lag. Gecko, använd dina supermuskler. Kattpojken, använd din superfart. Och jag använder min ugglevingvind. Ja! Bra jobbat, pyjamashjältar! Dumma grej! Och nu spräcker vi månbollen. Supergecko-muskler! Nu rullar vi den här så fort det går, laget! Ja! Vad håller ni på med? Nej, nej, nej! Ja! Stoppa den stora roboten i lilla kissens framfart! Bind fast dem nu! Ingen fara! Min flashflip räddar er! Men det är inte ens en riktig superhjälte grej! Det finns bara i serier! Flossy Flash! En kick och crash! Skynda på, Ugglis! Dags att slänga dig i återvinningen! Robot! Nej! Släpp mig nu! Nej! Vilken värdelös flashflip! Ugglis, är du okej? Okay? Ja, men förlåt mig. Varför försökte jag vara Flossy Flash? Jag är Ugglis. Nu kan Romeo ta stadens mest värdefulla böcker. Jag har dem redan! Och snart är de fulla av bilder på mig! Fort! Stick efter dem! Vi kommer efter i kattbilen! Okej, okay, den här gången använder jag mina ugglekrafter. Det är dags att bli en hjälte! Varför behöver hon sin Flossy Flash-bok? Uggleblick! Okej, okay, en liten fågel viskade att ni är... där! Kattbilen, göm dig! Bra timing. Här, gå bakom de här två träden och spänn dig hårt. Nära marken. Om vi ska kunna stoppa Romeo kommer vi behöva stoppa hans robot först. Men nu då, Ugglis? Nu ska den fantastiska Ugglis använda sina egna superkrafter. Först, superugglevingar! Sen, uggleblick! Woho! Titta, Romeo! Än har du inte tagit min favoritbok. Va? Ta den, robot! Du måste försöka bättre än så. Nej, nej, nej! Nu ska jag fortsätta att fylla tanken med mer mål. Målkraften! Gör mera mål! Och stoppa ner dem i tanken! Hjälp oss! Jag kan göra det! Jag hatar att bli blöt, men inte lika mycket som jag hatar att svika mina vänner. Det är dags att vara en hjälte! Superkattbarn! Jag kommer, pyjamashjältar! Snabbare än blixten! Oj, den fantastiska kattpojken springer under månen! Oj, och får de alla att följa efter honom! Va? Vänta! Vad håller du på med? Om jag ska bli blöt, måntjejen, ska du det med. Jag blir våt! No!
måste jag bara få tillbaka allting. Men! Ja! Det funkar! Oj! Gecko, fort! Hjälp mig bli av med molnen i tanken! På väg, kattbaken! Supergecko-muskler! Vi gjorde det! Alla moln är borta! Och vi räddade solskenet! Ge tillbaka den där! Nej! Blommor? Men vi har inga. Inga problem. Superkraftbar! Ni ska inte peka finger mot mig. Ni ska göra som jag säger. Typ, ta dem! Va? Okej, pyjamashjältar. Dags att få hem de här fjärilarna. Försiktigt. Hallå, fjärilar. Vill ni flyga med mig? Vi flyger hit då. Kolla mina färger, fjärilar. Kom igen. Jag ska visa er dem. Va? Är det så ni vill ha det? Snällt och gulligt. Precis, molntjejen. Och nu ska jag prova det också. Förlåt mig för förut, fjärilar. Men jag har tagit med så många blommor jag kunde hitta. Här. Snälla, följ med oss. Precis. Bra gjort, fjärilar. Tackar. Va? Va? Är min molnmagnet trasig? Vänta! Fjärilar! Följ inte med dem! Molar! Var är ni? Molar! Vad väntar ni dårar på? Ta dem! Jag sa ta dem! Era molnätna molar! Hej, Malar. Följer ni också med? Ja, det vore trevligt. Ja, jag lovar att vara snäll mot er. Nej, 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 nej! Nu har jag inga hjälpredor. Det är orättvist. Kolla, jag tycker nästan synd om molntjejen. Redo? Redo! Må den bästa superhjälten vinna! Kolla in mina superflyga moves! Snyggt! Men kolla in mitt superradlig grepp! Det är väl inget mot mitt superkatthopp! Men det är roligt vis! Nej, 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 nej! Dags att lägga korten på bordet. Superkattfar! Supergeckomuskler! Men det där är inte heller rättvist. Superkattfar! Det är så där man vinner. Mina superhjältemos var definitivt bäst. Aldrig. Mina moves är mycket coolare, så jag vinner. Jag tycker mina superhjältemos var bäst, så jag vinner! Igen! Ingen är lika bra som ni. Jag är vinnaren Ugglis. Va? Gecko? Kattpojken? Kattpojken! Släpp ner dem! Nej, molntjejen har dem. Åh, om jag inte hade försökt slå dem hade vi fortfarande varit tillsammans. Men! Dags att bli en hjälte! Pyjamaspack. Se hur snabbt mina malar samlar ihop allt mitt byte. Du, molntjejen. Dina malar är bra. Men jag slår vad om att de inte är starka nog att hämta den största leksaken av alla. Den stora T-rexen. Va? Enkelt. Jag låter dem bara jobba tillsammans för att ge den till mig. Sluta, din kollriga katt. Dags att droppa in. Var inte löjlig. Du kraschar. Om inte, det är ett nytt trick. Och det är... Wow! Wow! Ah! Wow! Ugglis!
Ingen fara, jag är okej. Jag är trött på bara en pyjamashjälteröst. Dags att få alla tre. Nej, jag tappar min röst. Han tar våra röster också. Betyder det att geniet Romeo har alla våra röster nu? Det är för att han är så fantastisk. Men det är inte vi. Utan våra röster kommer vi aldrig kunna arbeta tillsammans för att slå honom. Allt bara för att Gecko inte tog tillbaka sin röst när han kunde. R-O-M-E-O! Romeo! Åh, vad sa du, Gecko? Åh, du tror att det är dags att bli hjälte? Det kan du glömma, din rysliga reptil! Tänk vilka elaka saker jag kan göra med de här rösterna! Och pyjamaspacket kommer få skulden! Och det här är ännu mer genialiskt än jag trodde! Va? Varför har jag stannat? Det kanske är något fel på motorn! Rasten är slut nu. Vidare till nästa inspelningsplats. Jag kan inte jaga efter Nattninja och rädda Ugglis och Gecko. Han lurade mig. Ugglis hade rätt. Att bli arg hjälpte inte. Särskilt inte att bli arg på henne och Gecko. Dags att bli en hjälte och hålla huvudet kallt som Mäster Fang. Oj, fel väg. Vilda baron! Hjälp oss, snälla kattpojken! Kom igen, snälla hjälppojken! Det är okej, bara byt spår. Superkattbarn! Kattpojken håller sig lugn och följer planen för att rädda sina vänner. Ta det lugnt bara. Kattpojken är tillbaks och han är helt avslappnad, precis som Mäster Fang. Superkattbarn! Avstigning för samtliga passagerare. Oj, det där var en riktig tur. Tack för att du räddade oss. Varsågod. Och jag är så ledsen att jag blev arg på er förut. Det var jätteelakt av mig. Det är okej. Den riktiga kattpojken är tillbaks. Tack, hörni. Och jag har en idé. Nattninjan och mininjorna kanske misslyckas. Och då kanske de också blir arga. Kom igen, pyjamashjälten. Ta dem, robotar. Det är dags att bli en hjälte. Och låta er hjälpa till nu. Superkattbarn! Hjälp mig besegra Romeo och bli roligare om ni är superhjältar. Amanda, hon blir... Ugglis! Jens, han blir... Pyjamashjältarna! Vi behöver komma åt Romeos superdator. Om vi stoppar den, stoppar vi robotarna. Nu kör vi! Gå och hjälp de andra robotarna, robotkatten! Nej! Vilka av er är de riktiga Gecko och Ugglis? Jag är den riktiga Ugglis! Jag är den riktiga Gecko! Det är jag! Nej, det är jag! Vad ska du göra nu då, kattlådepojken? Du vet inte vem som är vem! Dina robotar kanske har superkrafter, men de är inte vänner som vi är. Ugglis, Gecko, fånga! Ja! Sparkande runda! Snurrande spin! Va? Du ser, Romeo. Jag vet vem som är vem här. Redo för vår speciella grej? Ja! Stoppa dem! Bara men gör så stoppa dem! Ah!
Nej, vänta! Oj! Vad är det här? Kattpojke! Ari! Tack! Säg hej då! Mini-ninjor, var rädd om min tårta! Lös en pyjamas party poopers. Den tårtan är min. Vi ses. Nej, vänta! Vad är det nu då? Vad sägs om en ny kalaslek? Eller är du rädd att vi slår dig i så fall? Rädd? Visst, vi leker hela havet stormar. Och vinnaren får... Wow! En massa Mr. Fang-ballonger! Jag lägger mig på en gång. Sen kan jag ta min tårta. Distrahera nattlinjen länge nog så att jag kan göra det. Så, ni får inte vinna. Ballonger! Ballonger! Okej, kattpojken. Okej. Haja! Så, när musiken stannar måste alla sätta sig ner. Om det finns en stol. Musik! Haja! Du är ute, födelsedagsförlorare. Åh, jag kan inte tro det. Jag har sån otur. Ni kommer aldrig slå nattninjan. Skit med grepp. Nu kör vi.